Hallå Facebook, hallå världen. Det här är egentligen en tekniktest. Jag vill kolla att iCam Live och den här kameran och hela det här produktionsflödet som jag just nu håller på och filar på att det funkar som det ska. Men det är också en liten teaser för att ni vet på fredag morgon närmare bestämt så händer det ju någonting. Vi säger inte mer än så. Det händer något speciellt på fredag morgon. Jag tror att de flesta av er är medvetna om vad det är som händer då. Och om allting går som planerat så har jag möjlighet att göra en liten specialare runt det på fredag morgon. Så att strax före 8 på fredag morgon tycker jag ni ska tuna in här på min Facebook. Och så kommer det ut sen i efterhand i de andra kanalerna. Så att det här är som sagt, det är både ett experiment med lite grann ett nytt produktionsflöde. Det är ett experiment med att köra en sak idag live. Och så är det naturligtvis då en möjlighet att fira och ställa till lite extra hallabaloo runt den där grejen som händer på fredag morgon. Så att det här var allt för nu. Jag hoppas att vi ses varje morgon naturligtvis runt en sak idag, men också att vi kanske lite extra ses på fredag morgon. Och om ni inte vet vad det är som händer på fredag morgon så får ni väl diskutera det i kommentarstråden här nere. Ni är ju duktiga på sånt. Eller där ute. Vi hörs sen. Hej.